ville stoppa kriget så de kunde stanna kvar i sina hem och känna sig rädda. Men än så länge så var det ett stort krig utanför. De kunde inte stoppa ett så stort krig. De hade inga vapen som de kunde försvara sig med. Så de var tvungna att fly därifrån från att bli dödade eller slavar åt andra som de inte litade på. Men de skulle tänka på hur de skulle stoppa kriget. Så de fick komma som fick stanna kvar i landet. Men de kom inte på hur de skulle stoppa det stora kriget. Det var en vän som de kände som de sa att han kunde hjälpa till. Men när de kostade skjortan av dem så de hade inte råd. Och han ringde honom. Så de fick leta upp en annan. Det skulle kosta några slantar. De hade inte råd så de fick tacka nej och hyra en annan. Men jag fick längre tid. Du kunde inte hitta någon annan och ställa upp gratis. Fram till dem och sa att han kunde hjälpa dem att stoppa det stora kriget. Så han ringde efter sina vänner, kom en stor helikopter och släppte ner massa militärer. De stred allt vad de kunde. Men hans kamrater avled sen för de hade stoppat det stora kriget. Människorna tackade honom och deras kompisar för att de hade